jäkla kallt. Släpp på gasen. Okej. Ska jag köra? Nej, jag måste ta på mig handskarna och så jäkla kallt. Haha! Ja, kör. Närmare den sidan. Wow! Ja, jag ska inte svänga. Ja, längre bort så du ska köra bort först innan du svänger. Så du längs med kanten här. Ta det spåret. Spåret! Ja, gasa nu då. Så svänger du. Börja sväng långsamt. Nu kör jag, ska upp i skogen.